Då ska vi se om vi hittar alla fel i den här lösningen. Oskar, Christer och Fredrik har löst samma ekvation. Bara en lösning är korrekt. Då kör vi. Vilken? Då tittar vi här. 3x minus 2 gånger 5. Det blir 3x minus 10. Sen har jag minus 2 gånger minus x. Det blir plus 2x. Men här har vi plus x. Så här har vi fel. Här skulle det ha stått plus 2x. Och på den sidan så gör vi ingenting. Nu ser vi vad som händer här. Sen tar vi 3x plus x. Det blir 4x. Minus 2x. Det är 2x. Sen har vi minus 10 som vi flyttar över på den sidan. Det är 15. Så 2x plus 15. Ja, 7,5. Det verkar ju så. Oskar, multiplicerat in tvåan på fel sätt. Man måste multiplicera båda termerna med 2. Så det är vad som händer där. Då tittar vi på Christer, så det där är fel. Så Christer, 3x, 3x, minus 2 gånger 5, det är minus 10, det stämmer. Minus 2 gånger minus x, det är plus 2x, och det stämmer. Och det där verkar också stämma. 3x plus 2x, det är 5x, minus 2x, det är 3x. Och här har vi 5x plus 10, det är 15. 15 delat med 3, det är 5. Så här har vi det korrekta svaret, så det är svaret ja. Sen får vi då hoppas att Fredrik, att vi hittar fel. Annars måste vi återgå till Christer och se så att vi inte har tänkt någonting galet. 3x, 3x är kvar där. Minus 2 gånger 5, det är minus 10, det stämmer. Minus 2 gånger minus x, det är plus 2x, inte minus 2x. Sådär. Sen ser vi vad som händer om det blir någonting som fortsatt blir konstigt. Då tittar vi 3x minus 2x, det är minus 1x. Sedan så ska vi ta minus 2x och då får vi minus x. Så här har vi också gjort ett fel när vi kommer ner till 3x här. Och 3x inom 15 där. Så Fredrik, har vi två stycken fel. Så Fredrik ej gjort teckenbyte när minus 2 multipliceras med parentesen. Och adderat ihop x-termerna på felaktigt sätt. Så där har vi alla felen och då har vi löst både A och B samtidigt här.